Ja, då jag kommer upp och blir här idag. Det är 20 oktober. Ja, klockan är väl cirka 11 eller ja, något sånt. Du ser så ligger det snö här uppe. Ganska kallt, ja. Fy fan minus eller något sånt. Ja, lite träck, själv sagt. Det var ganska gött att gå upp egentligen, för det var rimligt tört under snön. Och de djurarna var där väldigt bra också egentligen, så det var inte så galet. Ganska gött. Nu ser vi ut i, vi sitter på norrsidan av Bleja på toppen, nästan nere om baden. Vi ser också bort i Kringla här. Sandra och Nordre Kringla mitt i där. Nu sitter vi i Dale härifrån, det ligger nästan bortom kanten här bort på sörsidan. Vi ska ta några bilder, ett par bilder där i sidan där. Nu ser vi så kända fjällar ute. Det är så sitter så videon, det vet jag inte väl om det här på förra. Men vi ser den här flotta ett renipa här framme, den ovalen mitt i där ute. Ser vi Skålefjället utanför, mitt utanför där. Den spissen där ute. Och så är det Moldura där till vänster med den kvita hatten på. Så det ser. Vi ser akkurat ut i Alden också. Och att Lenipa där ute nog. Lite vänster. Så har vi då Tore Heia ute. Den ytste där ute med snö på. Där ser jag var nog. Jag var 2 dagar nu och vintermärkar lite med. Får gå med huvudlykt där uppe i vinter. I mörkna. Det är ju kämpekäkt. Nu ser vi på Rörvik-nipa, den ligger nätt ner här borta. Och så här är vi då utöver till Gjelsvikefjellet, det är väl den som ligger där. Och så ut till Svanøyene och ja, så kände öjan ut i Flora. Där zoomar jag ut lite grann, så kanske det blir lite bättre. Det här är då ni kommer. Vövringssida. Och så då vi är in över fjorden och till Sörfjorden. Jag vet inte hur mycket jag ska göra mig, jag ska göra ut av det. Nu går fram om här och då blir det bara surring eller vind. Vi ser nu in över till Naustdal här nu. Du ser det här, det är faktiskt lite sol här ändå. Ja! Det var en liten snutt härifrån. Det är en fin vecka här.